gubbe, kolla. Jag håller inte på, Pontus. Jag håller inte på. Alltså, vet du hur ont det här gör? Ja. Alltså, sluta på mig, alltså. Vad skrattar du? Okej. Alltså, vet du hur ont det gör? Ja, det är... Ja, ska jag skjuta dig då? Ja, igen. Nej. Jag vill bara se om det är ont. Ja, ska jag visa dig ont? Nej. Vad ska jag skjuta? Nej. Känns det inte din fars eller? Tror du att du har förhållet? Ja. Jo.